Tjena, Kent Jonsson här. Jag ska flytta kameran lite grann. Jag har PC-kamera här uppe som har sitt eget liv. Ja, jag tänkte gå på stan en sväng med diverse kameror. Det vill säga, det är inte så mycket som det låter, men vi börjar här. Min gamla trokännare, om man får säga så, Sony, har varit med. Tyvärr utgått ur sortimentet. Jättebra kamera tycker jag då. Den har fått en lagning, ordentlig lagning, renovering genom blåsning och så vidare, så att den håller nog tag till. Olympusen dog, den rest in pieces tror jag. Och Canon-kameran, den fick jag inte behålla, en lång historia, men jag fick tillbaka pengarna. Så pengar finns det till nya kameror kanske då, och det blir någon bloggkamera och så. Sen har vi den här, ja. Vi har den här, har vi. Nej, oj, titta inte på vad jag gjorde. Vi har den här, ja, så här är det. Det här är en bloggkamera då, 4K. Och den ska man då med lite tur ha så här. Och så ska den sitta med mojen i örat, inte peka uppåt naturligtvis. Och varför mojen i örat är, för det är en högtalare som talar om vad jag ställer. När jag trycker på knapparna så säger den, du gör så här och du gör så här. Wi-Fi. Så här är det då. Problemet med den här är att det blir så här nere i golvet. Den får rullar, eller så blir det taket. Eller så har jag rätt så filmar jag skarmen på glasögonen här. Så att ja, jag vet inte ja. Vad jag tycker. Och så är det Wi-Fi som jag sa på den. Så att den går till telefonen till en Wi-Fi-app då. Eller en app då som visar bilden. Så jag kan se telefonen när jag filmar. Så att tekniskt sett så är det egentligen en trevlig kamera, om jag får säga. Och det jag lyckas ta fel här, det är armbandet för att starta kameran. Man kan ha, sätta det här som på här. Och så kan man ha kameran och så trycker man här och startar kameran om man vill. Ja. Ja, så att, ja, jag har filmat då lite grann från april, maj tror jag det. Det är gjort färdigt det här för. Nu vill jag bara klippa ihop det lite snabbt. När jag gick på stan med de här olika. Och naturligtvis har jag två telefoner då som jag använder också då. De andra småkamerorna som är kopior på GoPro, de har jag inte använt på länge, så de vet jag inte hur statusen är på dem. Om de funkar bra. Jag tror batterin är slut på dem och kvaliteten var väl inte så där jättebra, men jag ska titta på dem också. Så det blir, men det blir väl någon ny bloggkamera och någon ny kamera framöver. Och så vill jag ha lite koll på det här. Vi ska åka bort i november hoppas jag. Så att då vill jag ha någon bra kamera så jag kan fixa. Kan jag göra något på YouTube här. Okej, vi går ner på stan då. Den som vill, häng på här så kör vi. Vad är sparken? Lite radio också. Kalas. Kalasväder idag faktiskt. Här är då nere i badhusparken då. Ja, inte längre än bara så här. Vi sätter oss där vid bänken där. Men när du gått över där vid lekparken. Om man mot vatten. Det här är då nere i badhusparken då. Och det vart faktiskt riktigt, riktigt varmt. Ja.
han ville möta oss. Och här uppåt ska jag. Rakt upp. Jag har inte så många meter kvar för nu är uppe på torget här. Så ska det vara, hoppas vi. Jag passerade torget här uppe. En ganska nödvändig väg att gå. Eller ja. Nu ska vi gå den här framåt en bit och sen ska vi gå uppåt. En liten vandring. Kan gå uppåt här. Kan vi gå. Till höger här uppe. Nu helt plötsligt är vi här uppe. Vi svänger till höger här. Ska vi gå den här gatan? Oj, nästan. Längst ut, inte riktigt men. Nästan här har vi ju massa. Restauranger, hälsokost och tacobar har vi här. Och så min favorit här. Espresso House. Sen fortsätter det här framöver. Fullproppat med butiker. Här har vi biostaden och min tebutik har vi här. Och klädsbutiker i mängder. Åhléns. Ja, det fortsätter så. Det
här är då nere i badhusparken. Thank you.
Thank you.
Ja, hur man kan spela hela låtar så där. Thank you.
ju, de är här nere. Ja, det här var ju inte här. De är här nere, de.
Hallå, hallå. Thank you.